Välkommen till Viktor Rydbergs skola Nacka. Vårt viktigaste uppdrag är att ge alla barn en stabil grund för ett livslångt lärande. Som alltid på Viktor Rydbergs skolor kommer eleven att stå i centrum och elevers måluppfyllelse och välmående att ligga till grund för utformningen av verksamheten. Skolan strävar mot en varierad undervisning med höga förväntningar på eleverna, där de utmanas, samarbetar och lär av och med varandra med hjälp av våra skickliga pedagoger. En trygg miljö präglad av god arbetsro är grunden för all undervisning. Det viktigaste för att driva vilken undervisning som helst är att skapa trygga grupper. Att finnas där för dem, att försöka möta dem där de är. Så vi har en vision på väggen för hur vi vill ha det i klassrummet som vi jobbar mot hela tiden. Och med kollegor är jätteviktigt. Och vi är så många som kommer från olika skolor med väldigt mycket erfarenhet. En lång erfarenhet av att arbeta med barn och i skola. Det som är häftigt är ju här att våra elever är så studiemotiverade och att de vill lära sig. På vår skola strävar vi mot ett meningsskapande genom ett kreativt och språk- och kunskapsutvecklande arbetssätt. Att ta emot ettor är alltid roligt. De är nyfikna, de vill lära sig och jag som lärare får möjlighet att skapa en gemenskap och en trygg grupp. Vi är ju måna om att alla ska få en grund i både läs och skrivutveckling och grunderna i matte. Sen finns det ju alltid en stor variation bland eleverna i klassen. Både de som är duktigare och de som behöver lite mer stöd. Så då har vi organiserat för bonustid på efterskoltid. Det finns läxhjälp på skolan, matematikhjälp. Och de elever som vi har i klassen som når längre, där differentierar vi undervisningen. Så det finns alltid möjlighet att få andra utmaningar, både inom klassen och utanför. Det jag har upplevt här är att det är ett väldigt lösningsfokuserat team. Att alla verkligen hjälps åt. BRS Nacka startade i augusti 2021 i helt nyrenoverade och ljusa lokaler. Vårt skolbibliotek ligger i skolans hjärta och är lättillgängligt för eleverna under hela skoldagen. Steget från förskola till skola kan vara stort. För att gynna övergången erbjuds eleverna i förskoleklass en variation av arbetssätt, uttrycksformer och lärmiljöer. Mycket arbete i förskoleklassen handlar om att bygga en trygghet i gruppen och på skolan. Här arbetar vi i ett starkt team med både grundlärare, förskollärare och fritidspedagoger. På skolgården möts naturen med bollplaner och klätterställningar och det bjuder in till aktiv och kreativ lek. Flera rastvärdar finns alltid ute med eleverna och de erbjuder både fri och organiserad lek. Undervisningen i fritidshemmet kompletterar förskoleklassen och skolan genom att fånga upp det lärande som sker i skolan, men också genom att erbjuda eleverna vila för hälsa och välbefinnande. Välkommen till Viktor Rydbergs skola i Fisksätra.